Fortfarande. Du är ju den bästa. Ja, det är väl klart jag är. Det är därför jag är bäst. Det är det bästa. Vad fan var det där? Vänta lite. Jag hade matchen. Jag hade lugnat ner dig. Lugn. Tänk på vem det är du pratar med. Det är Mr. Paper. Kom igen. Du såg att jag hade matchen. Du hade inte behövt göra det. Ja, men hade jag inte behövt göra det? Om du har tagit det, då hade du ju vunnit matchen. Vann du matchen eller? Vann. Du vann ju inte matchen. Du vann ju inte matchen. Nej, men ni är inte alls på samma bana som mig nu, grabbar. Nej, men lugn, stand bort, lugn. Du behöver nog lugna ner dig lite, så får du komma tillbaka och prata med oss sen, okej? Okay?